Please, Mr. Lundgren. Tack för ordet, fru talman. Detta måste nog betecknas som det största misslyckandet i EU:s historia, och raden av misslyckanden är oändligt lång. I Greklands fall friserade man siffrorna om tillståndet i ekonomin, och EU gjorde inte ens en ordentlig granskning av den. Hade EU varit ett privat företag hade man satts under tvångsförvaltning för länge sedan på grund av det fullständigt ansvarslösa sättet man hanterar skattebetalarnas pengar på. Det är tragiskt det som har hänt, och de stora förlorarna kommer att bli det grekiska folket och skattebetalarna i alla medlemsländer som kommer att förstå för notan. Och nu sitter ni här, EU-eliten, och buar över utgången av en demokratisk folkomröstning som det grekiska folket gjort, och ni kallar er demokratins företrädare. Ni skulle skämmas över ert beteende. Grekland förvaltar nu stora summor pengar från flera av våra medlemsländer och banker. Lånen ska givetvis betalas tillbaka från Grekland, precis som vilken privatperson som helst måste göra. Jag förväntar mig att en lösning kommer att hittas mellan inblandade parter. Tack.